Everybody, welcome and welcome back again to my amazing space on the internet. It's your girl Cynthia, and guys, I'm back again with another reaction video. All right, beautiful people, in today's video I'm going to be looking at Swedish comedian John Glans, and this is with English subtitles for people like me that don't understand Swedish. All right, beautiful people, without further ado, let us get right into this video. Nu efter förra gången jag var på Stockholm Live, så några dagar efter så kom det fram lite folk till mig på stan och sa, är det du från Stockholm Live? Och så sa de allihop samma sak, de sa, fan vad kort du är, du ser längre ut på TV. Vad vill man att jag ska svara där liksom? Förlåt, jag ska bättra mig. I mean, right? Men jag är en liten räka, det är jag. Ja, men jag önskar att jag hade mer liksom pondus. Vet du, jag önskar att vara en sån människa när jag kom in i ett rum att alla bara, han är här. Ooh. Jag är som Darth Vader. Fy fan, varenda gång han kommer in i ett rum så har han en lång svart mantel som fladdrar efter sig. Och så spelar de den där musiken. Vet du, dom, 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 dom. I know this feeling. Så kan jag ha det. Jag bara, hur tänkte jag det? Man kom in på pressbyrån så, dom, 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 dom. Hallå, en festis. Tack ska jag ha. I feel like juice. Dom, dom, dom. Vet du, kan jag stå kvar, vem fan var det? I know. Folk kan stå kvar, vilken kille. Ja, men jag trodde han skulle vara längre. Det trodde jag. Jag tror det var. Är det någon som har hört min Darth Vader-imitation? Ja, bra. För att jag har gjort den ungefär 150 gånger. Jag tänkte jag ska pensionera den ikväll. För er som inte har hört den. Ni kan göra det här hemma. Allt ni behöver är en tillbringare. Och I'm too much free time. Okay. The Force is strong with you, young Skywalker. Obi-Wan has taught you well. Det blir inte bättre än så, men det är det. That was actually funny. Min andra favoritfigur i Stjärnornas krig, det är Chewbacca. För jag tycker han är så jävla intressant, för att hela hans språk, det är egentligen bara ett enda läte. Just one sound? Hela hans språk, det är bara... Men de andra förstår vartenda ord han säger. De är helt med på noterna. Han säger, och folk, va? Har prinsessan Leia blivit kidnappad? Och förd till Jabbas palats på ökenplaneten Tatooine. Och kaffet är slut, herregud. Så jag har börjat märka en del ålderstecken på mig själv nu på sistone som verkligen skrämmer mig. Jag var inne i affären häromdagen, skulle köpa godis. Så kom jag ut med en sån här påse värterskarameller. Gud, jag misslyckades. Det är så gubbagodis. Jag bara, vad fan, när hände detta? Va? Ett steget därifrån till bröstkarameller, det är jävligt gott. Oh, come on. Och jag började bli sådär förtjust i kaffe och kakor på ett sätt som jag inte var för. Du vet, jag blir sådär glad i hjärtat om någon har med sig vetebröd. Jag blir liksom, vetebröd, ja. På en torsdag. En törsdag. Idag var det fest. Och tårta. Du vet, jag har börjat fråga, när jag är på fester, jag har börjat fråga efter tårta. Så blir det tårta? På begravningar. Blir det tårta? Oh, come on. Jag bor i Stockholm och jag trivs jättebra. Jag tycker Stockholm är en jättetrevlig stad. Det enda jag saknar här uppe, det är djur. The animals! Alltså hästar och kor och sånt där. Nej, men det finns ju ute på landet och så. Vill man se en ko i Stockholm, då får man åka in till Skansen. Men det är inte samma sak. Vet du, de korna där, det är såna jävla city-kor. City cows! Nej, men de har en attityd. De bara glor på en så. Och de råmar inte ordentligt, de bara... Mu. De tror de är något. What do they think they are? Oh my
my goodness. Och jag märkte också sen jag flyttade hit att det finns en del ord betyder inte samma sak här uppe som nere i Skåne. Som grina. Jag är uppväxt med att det betyder skratta. Man skrattar riktigt gott. Här uppe betyder det gråta, eller hur? Ja. Första gången någon sa så till mig. Åh gud vad jag grinade när min hund dog. Din sjuke jävel. Du ska inte ha djur. Du ska banne mig inte ha. Ett annat ord, Coca-Cola. Nere i Skåne så har vi alltid en koka. Här uppe säger man en cola. Okej. Okay. Första gången jag kom in på McDonald's och sa, hallå, jag vill bara ha en koka. Nu är hon tjejen i kassan och bara, mu? Nej, så. Jag lika gärna kunnat komma in och säga, hallå, ingenting. Och jag var så dum så jag gav mig inte, jag stod så här, en koka, tack. För till slut så var det en kille bak vid pomfritten som skulle hjälpa mig. Så han sa, jag tror han vill ha en kaka. Totally off point. Oh, en kaka, ja, tack. På en torsdag, ja. Oh my goodness. Jag har redan planerat mitt drömbröllop. Jag ser framför mig att det är en fin kyrka. Och så min brud kommer gående. En vit klänning med en lång vit slöja. Två flickor går och håller den. Och spelar de brudmarschen. Vet ni, dam, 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 dam. Och sen slår den om till dam, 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 dam. Och så kommer jag in med en lång svart mantel som hålls av två hookies som där. Och det är prästen är en sån här liten jävel som säger, marry this woman you will. Yes. Och då ska jag chocka hela kyrkan med så här, no, I am her father. Okej. Tack ska ni ha för att lyssna på mig. Tack ska ni ha. Oh my! His, oh my goodness! His sense of humor is definitely on a different level. Oh my goodness! Like, so many sarcasm. There was a lot of sarcasm in this stand-up comedy. I'm actually here for every bit of sarcasm he had to display. It was really, really funny. But yes. Oh my goodness, I laughed and I almost fell from this bed. Oh my goodness, guys. People are actually gifted with, you know, being comedians. Wow. All right, beautiful people, let me know what you think about this video in the comments. And yes, I've come to the end of the video. I hope you all enjoyed it. If you did, do not forget to give this video a fat thumbs up. And if you are not subscribed to the channel, consider subscribing to the beautiful channel, okay? And also, do not forget to click the bell just beside the subscribe button, so anytime I upload a video like this one, you'll definitely be the first to know. Okay, all right guys, with that being said, I'll see y'all in my next video. Bye.